Beroende på årstid, vattentemperatur och väderlek varierar flugfiskaren mellan olika fisketekniker. En av de kanske allra mest populära teknikerna går ut på att presentera en torrfluga fridriftande på vattenytan. Torrflugefiske, det går ut på att man fiskar med en fluga som flyter på vattenytan. Och det betyder ju också att man ser då fisken går upp och tar flugan. Just därför så tillhör torrflugefisketekniken den teknik som de allra flesta flugfiskare tycker är mest spännande. En torrfluga ska imitera en nykläckt slända som följer med vattenytan eller någon annan insekt som har trillat ner ifrån gräset eller buskarna intill. När de ligger på vattenytan så kan de inte påverka sin rörelseriktning utan de följer fritt med strömmen hela tiden. Och just därför så går de flesta torrflugefisketeknikerna ut på att låta flugan följa med strömmen precis som de verkliga insekterna gör. Man kan fiska torrfluga på alla typer av vatten. Snabbt turbulent vatten som vi har här och runt omkring mig. Men man kan också fiska där vattenytan är betydligt långsammare som vid en pool eller vid ett sel. När jag fiskar de två typerna av vatten så använder jag olika typer av torrflugor. När jag fiskar snabbt turbulent vatten här då använder jag en ganska buskig hackeltorrfluga. Den flyter högt och risken att den ska dras ner ut ur strömmens virvlar är ganska liten. Däremot så finns det nackdelar med den här torrflugan. Det är nämligen så här att den roterar om man kastar med den. Och använder man då en för tunn tafs så finns det risk för att tafsen börjar roteras och då kan det bli trassel. Så när jag använder den här typen av flugor så använder jag en lite tjockare tafsgrovlek, 16, 0,18 eller kanske till och med 0,20. Men när man fiskar på det turbulenta vattnet som här, då fiskar man som regel med väldigt få luftkast, kanske bara ett eller två. Och tillsammans med den grövre tafsen, då är risken hemskt liten att flugan ska spinna tafsen. När jag fiskar på lugnare vattenyta, då vill jag inte ha en så här buskig fluga. Då vill jag ha en fluga som ligger närmare vattenytan. Och då använder jag en fluga som vi kallar för en ohacklad torrfluga. Mina favoriter för det här, det är de så kallade CDC-flugorna. Och här har vi till exempel en sådan. En liten CDC-fluga med en liten skir, nätt vinge, ett par små stjärtspröt som ligger väldigt nära vattenytan. Och det här imiterar ju en liten dagslända till exempel på ett ypperligt sätt. Däremot är den här flugtypen inte alls bra att använda på turbulent vattenyta för den kommer att dras ner av strömmens virvlar. Så här tycker jag inte alls att den är lika bra. Den här kan man också fiska med betydligt tunnare tafsspets, 0,12 eller 0,14. Därför att den roterar inte tafsen när den kastas med. Ja, det är mycket att tänka på när man ska fiska torrfluga i strömmande vatten. När man fiskar den här typen av vatten där det är turbulent, det är rörligt, då är det som sagt var viktigt att man gör det med korta kast. Därför att ju mindre lina man har emellan spötoppen och flugan, desto mindre är risken att någon av de små ytströmmarna kan fatta tag och trycka iväg fluglinan i högre hastighet än den som flugan har. Om flugan dras iväg så rör den sig onaturligt och det kallas för att den draggar, alltså stripar i vattenytan. Och då finns det stor risk för att fisken inte kommer att ta den. Ja, en sista grej. Impregnering. Flugan måste flyta högt och bra. Och då använder jag två typer av impregneringar. Jag använder dem inte tillsammans utan någon av dem. Den ena är den här flytgelen som jag klämmer ut en liten droppe. Och lägger på tumnageln så här. Smeter ut den emellan tummen och pekfingerblomman. Och gnider in det i hacklet och vingen och kanske kroppen på flugan. Då flyter den väldigt länge. Den flyter inte bättre men den flyter längre. Även om den har sköljts över och blivit blöt. Ja, det är en bra metod att impregnera flugan. Den andra metoden, då använder jag sånt här så kallat torrflugepulver. Det är alltså små silikonkristaller. I fast form. Öppna locket. Stoppa ner flugan som fortfarande sitter kvar på tafsen. Om den inte gör det så kommer ni inte hitta flugan när ni har stoppat ner den här. Så
Knyt först fast flugan på tapsen. För ner den i burken. Skaka med stängt lock. Lyft upp. Och sen får man upp en sån här riktigt pudrad liten historia. Och det blåser man naturligtvis bort överskottet från flugan. Sådär. Även om det sitter kvar lite vitt pulver i den så kommer det att sköljas bort när man sen börjar fiska med flugan ordentligt. Ja, två stycken bra impregneringar. Den sista impregneringen som ska göras, det gör man med gelen. Och då ska vi impregnera tafsen. Samma sak igen. Smörj in lite fett mellan tummen och pekfingret. Och så gnider man in fettet, gelen, över hela tafsen. Ungefär 2 decimeter ifrån flugan. Och sen upp hela vägen. Och till och med en bit upp på fluglinan så här. Om man inte gör det så finns det risk för att strömmens virvlar kommer att dra ner tafsen. Som i sin tur drar med sig torrflugan. Så tafsen, den bör man impregnera. Åtminstone en större del av den fram till flugan. Annars så finns det som sagt var risk att tafsen dras ner. Och därmed också flugan. Ja. Torrflugefiske, det är en underbar sysselsättning och det tänker jag fortsätta med och fiska av strömmen här framför mig och vi ser om det står någon öring. Det är framförallt 2 olika insektsgrupper som ofta imiteras vid torrflugefiske. Dagsländan med uppstående vingar varierar både i storlek och färg beroende på art. De stora kläckningarna sker som regel under vår och försommar, men senare kläckningar förekommer också. Nattsländan har sina vingar liggandes över kroppen, ungefär som ett ladugårdstak. Dessa kläcker oftast från försommar och fram till sen höst. Vid torrflugefiske i snabbt och turbulent vatten är det viktigt att kunna läsa var någonstans fisken står placerad i strömmen. Eftersom vattenytan är bruten och här består av flera ytströmmar med olika hastighet är det särskilt viktigt att under fisket hålla så lite av fluglinan på vattenytan som möjligt. Annars finns det stor risk för att fluglinan och flugan får olika drifthastighet och då kommer flugan att röra sig onaturligt. Johan kastar flugan antingen rakt eller snett uppströms och låter sedan flugan följa med strömmen mot hans egen position. För att hålla kontakt med flugan drar han in fluglinan i takt med att den driver med strömmen. Lägg särskilt märke till att spötoppen befinner sig i sin lägsta position när flugan kastas ut och att den långsamt höjs när flugan driver med strömmen mot honom. På det viset behålls direktkontakten fram till flugan och det går att göra ett snabbt mothugg om fisken nappar. Johan fiskar systematiskt av alla blankfläckar och strömkanter framför sig som ser ut som möjliga ståndplatser. I turbulent vatten fungerar de blanka fläckarna som ett fönster där fisken enkelt kan se en insekt på vattenytan. Därför är dessa platser alltid värda att fiska av med flera drifter. Oj, vad trevligt. Riktigt vacker tidanöring. Titta vad fint. Oj, oj, oj. Kom igen nu. Där. Så ja. Gud vad fin. Ja. Torrflugöring från tiden. Suveränt. Tack så mycket. Underbart. Torrflugefiske efter öring i snabbt strömmande vatten. Det bästa som finns. Fantastiskt. Nu har jag precis fått en fisk på den här flugan. Och då måste jag impregnera den. För den är helt blöt och kommer inte att flyta. Men stryker jag på lite impregnering
piska den ordentligt i luften innan jag kastar ut den på nytt, så kommer den att flyta igen. Där ja. Vid torrflugefiske på en lugnare vattenyta där ytströmmen mellan flugan och spötoppen är ungefär densamma är det oftast enklast att kasta flugan snett uppströms. Börja med att kasta ut flugan, i det här fallet mot strömkanten som följer längs land. Låt sedan flugan och fluglinan följa med strömmen ett par meter neröver och hela tiden ska flugan befinna sig uppströms fluglinan. När flugan har drivit ner till någon meter uppströms den egna positionen så måste fluglinan placeras om så att den lägger sig uppströms flugan. Men linans omplacering ska göras utan att flugan lyfts ur vattnet. Metoden kallas för att mända och görs för att flugans drift ska kunna fortsätta opåverkad i ytterligare några meter nedströms. När inte mer lina finns att ge är driften över och det är dags för ett nytt kast. Men innan flugan kastas ut så gör Johan först några snärtiga piskkast så att torrflugan torkar mellan drifterna. Alltså Mårten, det är på gång. Ja, det är spännande. Så himla spännande med torrflugan, ja, tycker jag. Och så, det har varit ett par stycken. Har du sett dem som har vakat? Ja, det är de jättefina. Du Mårten, ja. När man sätter igång med sitt flugfiske så är det ju mycket att hålla reda på. Ja. Och torrflugefiske, åtminstone så är det för mig, det är en av mina absoluta favorittekniker. Och många flugfiskare håller just torrflugefisket som sin stora favoritteknik just för att det är så spännande och roligt. Ja. Ja, det är det. Men du, vad tycker du att man särskilt ska tänka på för att lyckas med sitt torrflugefiske? Ja, det är några saker som du måste tänka på. Och det är att flugan, när du presenterar den för fisken, den måste vara fridriftande. Ja. Så att de sländor som fisken jagar, de flyter ju med strömmen. Precis. Och är det så då att vår fluga drangar på minsta sätt, då bryter vi ju det mönstret. Ja, och fisken kanske skyggar eller går undan och inte tar våra flugor. Det blir helt enkelt onaturligt. Ja. Så att du måste se till att flugan flyter fritt på ytan. Ja. Sen har jag sett när du står och kastar, du kastar ju inte särskilt långt. Nej, och det är många som tror att man måste kasta långt. Ja. Men här är det fördel att kasta kort, korta kast. Just det. Så att du har, det finns ju massa olika strömhastigheter som du ska fiska av. Och fiska står inte så långt ut. Nej. Utan du har kontroll på flugan och du kan då se till att den flyter på bästa sätt. Det där är ju spännande att du säger det som har fiskat så mycket. Att man ska kasta kort. Ja. För att det är ju en missuppfattning, kan jag tänka mig annars då, att man ska kunna kasta så långt som möjligt. Och många som börjar med flugfiske tycker ju att just kastning är det svåraste. Ja. Och här behöver man då inte Nej, kasta. Det behöver du inte. Nej, det är ju perfekt. Men sen är det också viktigt att du impregnerar flugan. Ja. Ja. Att du har med dig ett flytmedel så att du impregnerar flugan så att den flyter ordentligt och att den inte börjar liksom att suga vatten och sjunka, utan att den fiskar på rätt sätt. Jag har ju märkt ibland att en del flugmönster som finns att köpa, så säger man att man inte behöver impregnera dem, att Nej. Materialet är så bra så att den ska flyta i alla fall. Men jag har ju varit med om ofta att den sjunker ändå. Ja, det gör det. Ja. Ja. Så att det är jättebra att impregnera flugan. Ja. Jag måste se, för kolla där bara den uppe. Ja, det såg det. Åh, spännande. Nej, vi kör en stund till Mårten här, va? Kom igen nu. Ja. Mårten väljer att gå vidare från ruinpoolen upp till sträckans snabbare partier i hopp om att lyckas lura någon av tidans vilda öringar. Längs den stensatta kanten följer en perfekt driftlinje där öringen enkelt kommer åt de insekter som ligger på vattenytan. Tar inte fisken direkt är det ofta lönsamt att göra flera drifter över samma område. Till slut kan öringen inte låta bli utan stiger för att undersöka om flugan går att äta.
En mindre vildöring stiger och tar Mårtens nattsländ imitation. Trots sin storlek är den ordentligt big och det gäller att ta den så hårt som möjligt och sedan snabbt återutsätta den. Ja. Jag tog den, Johan. Gött, Mårten. Härligt. Oj, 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 oj.